kan det vara bra att kunna jobba med få bindvarv. Den glider lite mer, alltså lägger jag runt den ett par gånger så jag verkligen fäster den där så den slipper glida omkring för mycket. Återigen, ta stöd, skapar triangeln och binder in. Det är en sak som är lite speciell med den här flugan, det är därför som jag ville binda den här. Dubblar hacklet precis som förut, va? Lägg det tight mot TTT:n. Binder jag in den, dubbla fibrerna igen. Och här ska man vara lite noga för de här fibrerna, de här måste komma brett, annars blir det bara en klump med flash här, va? Nu tar jag de här två hårbuntarna och så blandar jag dem. Hur gör man det då? Enklast det bästa sättet, för första måste jag ha mer hår än vad jag egentligen behöver, men det enklaste sättet är att bara dra de längsta. Och bara dela på det här. Se till att den också är taperad så att jag har olika längd på stråna. Så att jag har en fin mix där. Måttar in den där. När jag ser på den här att den inte taperar som jag vill. Då kan jag göra så här. Jag kan ta den här så kan jag dra lite i stråna när de sitter på flugan. Så ser jag att ja, men på det här sättet kan jag forma in den här så att den verkligen blir så som jag vill ha den innan jag binder in den. Klipper jag den här mot TTT-kanten precis som tidigare. Tar jag lite angel här. Lägger jag naturligt grått ovanpå, bara lite grann då. En ganska tunn vinge som bara ska ligga som ett tak. Och ser ju nu till att den här verkligen får tapera bort så att jag har långa strån här borta i änden på bingen, va. Och så binder jag in den här. Djungelkock, färgad lime tar jag den här gången då. Formar till den. Så att jag verkligen får den att ligga som den ska längs med vingen. Och det innebär att då vill jag ju att de här djungelkockfjädrarna ska synas bakom hacklarna när de viker runt mot vingen. Strippar jag ena sidan, river jag bara av det här som är här. Och sen binder jag in den här. Och då väljer jag ju där jag vill ha den längden jag vill ha på den här. Och här kommer jag bara binda max två varv. Och sen kommer jag kanske ta bort en del av de här fibrerna också. För att det inte ska bli så mycket. Likar in den där under tråden. Och det är så precis att det här överhuvudtaget kommer gå, kan jag säga. Här är det lite för mycket. Det här ska ju bli lite som ett spejhackel. Va? Då ska jag bara lägga ett hackel till. Då tar jag ett väldigt mjukt, helt grått. Nu kommer den här att behöva ett varv uppe på TTT:n. Och sen går jag ner på det tunna röret. Så tar jag bara saxen och sen så delar jag upp det här lite. Lägger lite lim en bit ifrån. Väldigt mjukt hackel där. Det skulle suga det där som en svamp, va? Tar jag upp det där. Drar jag ner den här och vrider på den igen, va? Precis på samma sätt som tidigare. Får den tight ner. Hejar på Newton.